Hej och välkomna allihopa! Vaknar ni till lite grann? Vad roligt att just ni är här idag. Just vid den här tidpunkten, just den här härliga kvällen. Och den här, i alla fall för mig, väldigt speciella dagen. Jag är väldigt tacksam för att ni kom hit. Vi ska ta och börja om en liten stund. Ja, inte jättelång stund, utan en liten stund. För det kommer trilla in lite grann och folk sitter ute och äter och sådär. Och jag förmodar att de har hjälpt er till rätta. Ni har beställt mat och så. Maten som är på den menyn här idag är ju tolkningar av låtarna som jag kommer att spela. Så den konstiga frågan, hur smakar egentligen en låt? Har Emily där ute i köket ställt sig. Och det som ni kommer att äta är alltså frukten av den tanken. Nästan en helt omöjlig tanke i alla fall om ni frågar mig. Vi är väldigt, väldigt duktiga på kanske att få känslor av en låt. Och att gå dit till att få någon form av bild, inre bild på den känslan. Det är inte så himla oävna på heller. Men att gå ifrån att höra någonting och känna någonting till hur det smakar. Eller hur det luktar. Det är knepigt. Och det har de fått brottas med. Emily här, Eva-Li på Café Järva och min syster Therese på Hamburgeriet. Sen har vi till råga på allt två stycken konstnärer som har ställt sig samma fråga fast med sin uttryck i konsten. Och två stycken fotografer som har ställt sig den. Och allt det här liksom har de kokat ner till någonting som finns med i den där boken som jag släpper tillsammans med skivan. Så i den så finns en massa recept på alla de här maten, det följer med. Det finns konst, det finns foto, det finns dikter. Och alla mina texter och sånt också. Så, ja, ni frågar mig så är det en sjukt bra bok. Ja, det är platta och alltihop. Men, vi drar igång. Det är så himla god mat här som man nästan storknar. Ni som inte har smakat den, ni kommer att storkna. Ni som har smakat, ni vet ju vad som väntar skall. Jag får ta plats. Glöm inte bygga pallar.
kan väljas på nytt varje dag. Som fick namnge plattan. Den skrevs rätt så länge sedan faktiskt. Och jag tror det var just dagarnas regi som var, men just den här tanken också att alltså det är ju så, man går igenom massa olika saker i livet och man hamnar i faser och man genomgår saker och man plötsligt blir man fokuserad på olika saker. Och just när jag skrev det här så var väldigt mycket att just att forma mitt eget liv. Att starta om, men jag vill inte göra på det här sättet som jag en gång gjorde och som visade sig kanske inte funka för mig helt precis. Alltså att forma sin egen dag, att ha regi över sin egen vardag. Då blev det dagens regi. Jag vill presentera mina två ädla springare, eller på så här, herrar här vid min sida. Först har vi här, Per Hallén. Ge han en applåd här med en gång, innan där. Per Hallén är min producent, som jag kallar han nu för tiden. Han har blivit min. Det är han som är hjärnan och pappa till all produktion på plattan. Han som har gjort hur låtarna kläs in. Och, jajamensan, alla låtar. Och i min högra sida här så har vi min bästa vän Jonas Torstensson. Ge han en varm applåd. Han är min vapendragare här när vi är ute och spelar. Absolut mesta. Idag hoppar Per in, vilket jag är väldigt, väldigt glad för. Och jag tror att det kommer att bli fler gånger, men när vi är ute lite bara med vårat akustiska så är det jag och Jonas som spelar, och vi har gjort ett år här nu. Han är med lite i boken också. Ja, han har ett foto som han har tagit här med till exempel. Det är inte dåligt. Men det är det bästa fotot också. Nej, det är inte mig. Den här låten heter En sång om ditt skratt. Och just idag, just här och nu, så vill jag tillägna den åt låten till Annette. Det här är en sång om ditt skratt. Inget särskilt skämt, bara några ord om din vackra själ. Du är min bästa vän och vad jag ville, vad jag ville. Du, jag älskar vad du gör med mig.
inför dig. Pissigt. Nästa låt är, den heter Ett handskrivet brev. Ett handskrivet brev, det är ju nästan få förunnat av att se idag. Och är det så att man tar sig tid att skriva ett brev, så är det nog någon form av känsla bakom. Något genuint, någonting äkta. Det är inte bara att man skriver något. Det kan vara glädje, men det kan även vara sorg.